Stort grattis, Johan. Tack så jättemycket. Du, hur känns det att vandra omkring där nere och allt publikstöd? Det är klart att det är fantastiskt, annars skulle jag ljuga. Det var inte riktigt det här vi hade räknat med inför säsongen, men ja, nu är vi där och det är helt underbart. Ja, hur har det varit möjligt att ni har tagit er till en SM-final? Men vi kände väl när vi började värva spelare så insåg att vi inte kunde värva de här toppspelarna, utan vi var tvungna att värva rätt karaktärer för att få ihop den här gruppen, och jag tycker att vi har lyckats på ett bra sätt. Det är det hårda slitet och det här maskineriet som vi har tuggat igång varje match, så att vi vinner som ett lag i varenda match. Vi har inte de här individerna som alltid kliver fram som vissa lag har, så att ja, jag är jättestolt av grabbarna. Den här matchen då, hur ser du på den? Du vinner rätt stort till slut. Ja, alltså jag tycker att vi kör över dem idag faktiskt. Idag får vi in bollarna också. All heder till Helsingborg, de har gjort en jättebra fight och en jättebra serie. Men det kändes som att de tog slut lite idag. Just boxplay, där har ni varit väldigt bra också. Ja, men det är väl klart att hade vi 2-0 eller något, nej 2-1 och får ett 3-5 och klarar av det. Så att, det är klart att vi blir stärkta av det. Det är ingen snack om det, så att jättebra. Vad säger du här, Johan? Jag anser att det är Sveriges bästa offensiva lag som möts och Sveriges bästa defensiva här i Globen. Hur är era nycklar för att dyrka upp det, om vi ska blicka lite framåt redan nu? Ja, du Conner, det kan jag faktiskt inte svara på riktigt nu. Jag har haft så himla mycket fokus på Helsingborg här nu, så att det gäller att vi kommer upp i 100% för att ens ha chans mot Falun. Det är världens bästa. De har många världens bästa. De har världens bästa målskytt, världens bästa innebandyspelare. Men vi är världens bästa lag och det ska vi visa upp i Globen. Hur kommer det se ut nu de här dagarna fram till den 18? Det är ju 10 dagar kvar. Ja, nu måste vi in i bubblan liksom och börja träna hårt och slipa på de detaljerna vi måste slipa på. Vårt powerplay är ju bra idag. Conny, vi pratade ju lite om hur vi skulle göra mål och Jeppe gjorde två sådana som vi diskuterade lite innan. Vi måste bli lite bättre i vårt powerplay och vi kan inte ta på oss de onödiga utvisningarna mot Falun, för då kommer de straffa oss. I en match så där, hur kommer det skilja sig jämfört med en sån här seriespel som det har varit? Men alltså, jag vet inte. Alltså, jag tycker det är jättehypat och jättecoolt med en match liksom. Men det är klart att jag tror väl, och ska väl vara helt ärlig, att vi har en större chans att vinna på en match eller över en serie. Så att det kommer gynna oss och det ska svenska folket få se nästa lördag. Hur tror du att grabbarna kommer att hantera Globen? Hur många är där? Nej, men det är väl klart. Liksom, vi blev tagna av stundens allvar när vi var i Saab Arena här inför 6000. Men vi måste ut och njuta av det här. Liksom. Vi hade inte räknat med det och nu är vi där. Och vi har allt att vinna. Pressen ligger helt på Falun. Så att, det är bara att älska läget. Och, ja, underbart. Jag tänkte lite här, Johan. Ni tappar er bästa offensiva kraft i Martin Karlsson. Ja. Lyckas ändå. Vad skulle du säga? Vad är nyckeln att ändå stå här i Globen? Ja, men alltså det, nyckeln är ju att när vi byggde det här inför säsongen så byggde vi inte med massa stjärnor, utan vi byggde det ett kollektivt lag. Vi hade lite förluster runt jul, nyår, men det var ju också i och med hans skada så fick vi också bygga om pusslet lite och testa runt lite, och det tog sin tid. Nu har vi ju, vad blir det, 15 raka utan förlust under ordinarie speltid, så att någonting gör vi bra. Stort tack och grattis, och ja, du får suga på den här finalkaramellen lite då. Ja, men det kommer jag göra såklart. Tack så mycket. Tack.